Så här har jag två stycken trianglar som är likformiga. Och Vad betyder det då att trianglar är likformiga? Jo, det är att förhållanden mellan motsvarande sidor är lika stora. Man kan tänka sig så här att jag har kört den här ena triangeln i en kopieringsmaskin. Och antingen har jag förstorat triangeln eller förminskat triangeln. Om vi tänker oss att vi börjar med triangel A så kör jag den i en kopieringsmaskin och förminskar den så får jag triangel B. Men då är det så här att den här sidan den förminskas lika mycket som den här sidan gör. Och om trianglar är likformiga så är också motsvarande vinklar lika stora. Och I det här fallet så ska vi titta på vinklarna och inte sidlängderna. Den här vinkeln som ser ut så här, det betyder att den är 90 grader. Så den vet jag är 90, den vet jag är 30 och då kan jag räkna ut vad den där är. Därför att vinkelsumman är alltid 180 grader i en triangel. Oavsett hur triangeln ser ut så är vinkelsumman 180 grader. Och då ser jag då att motsvarande vinkel ska vara lika stor. Så den här vinkeln är 90 grader. Den här vinkeln det är den spetsiga vinkeln här. Eller den spetsigare av de Båda två vinklarna är spetsiga. Men det här är den mer spetsiga vinkeln. Och det måste motsvaras av den här vinkeln. Så den är också 30 grader. Ja, men då gäller ju att vinkelsumman är 180 grader på den för att bestämma den där vinkeln. Så den är då 60 grader eftersom 60 grader plus 30 grader är 90 och 90 plus 90 det är 180. Och den här vinkeln här är också 60 grader. Så vinkeln V den är 60 grader. Nu blev det mycket prat om likformiga trianglar eh, men jag tänker jag kör det och så går jag vidare på nästa.